Välkomna tillbaka. Nu ska vi prata om en bok som jag, och inte bara jag utan väldigt många, har blivit djupt berörda av, och den har hyllats av recensenter. Jag tror att jag kommer bära med mig en del av de här bilderna väldigt, väldigt länge. Det är Kärlekens Antarktis, och det är Sara Stridsberg som har skrivit. Välkommen hit. För det här är ju, man blir väldigt berörd, men också man blir upprörd, berörd och ska säga, och det är lite rörigt alltihopa. För känslorna är många i den här boken. Den är inte bara kolsvart, det är mycket kärlek. Och det är mycket ömhet mitt i den här sorgen. Mm. Ska vi bara säga innan, för du ska börja läsa. Ska vi säga någonting så att man förstår vad man kommer in i? Mm. Jag läser ett parti som är ganska tidigt i boken. Mm. Egentligen så utspelar sig den här boken i ett dödsögonblick. Huvudpersonens dödsögonblick. När hon blir dödad i skogen. Och det är en ung kvinna, måste man kanske säga innan, va? Mm. Hon är väldigt ung. Som följer med en man som hon inte vet någonting om. Mm. En främmande man som plockar upp henne i en bil. Mm. Mm. Man återkommer boken igenom till det här dödsögonblicket som hon aldrig någonsin kan lämna. Och det är väldigt väl skildrat, för det har man aldrig hört, i alla fall inte jag har läst. Nej. Hur det är i stunden att bli utsatt för det här. Mm. Och jag skulle fortfarande ha kunnat springa min väg. Spring, mitt hjärta, spring. Som ett djur in i skogen. Det var fortfarande möjligt. En svag sol glimrade mellan de regntunga träden. Han slog upp bildörren och såg på mig. Och hans blick var outgrundlig när han såg mot skogen. Jag skulle ha kunnat försvinna bland träden om jag hade sprungit nu. Men saken är den att jag ändå inte hade någonstans att ta vägen. Skogen skulle ha tagit slut och jag skulle stå där vid vägkanten. Och han skulle komma körande igen och plocka upp mig och köra mig tillbaka hit. Till kanten av Silversjön och avfallshålet. Så jag satt kvar i bilen och den glänste vit i det svaga brunaktiga ljuset som kom över landskapet med de stora sommarregnen. Kom, sa han. Och även om inte tiden hade runnit ut och även om det hade funnits någon att ringa till, Raksha eller Shane eller en ängel, hade jag ändå inte haft någonting att säga. För vad skulle jag säga nu som jag inte hade lyckats säga tidigare? Kanske var det också därför jag redan befann mig vid slutet. Så tidigt, alldeles för tidigt, på den här leriga vägen vid kanten av en okänd skog. För att jag saknade ord för den jag var och det jag kom ifrån. Det var tyst inom mig, stumt, bara en naken oskyddad himmel över mig och underifrån jordens obevekliga gravitation som drog mig neråt. Mamma, mamma, jag vet inte vad jag är. Är det du? Ja, jag tror att det är jag. Var är du någonstans? I skogen. Du måste säga var du är så att jag kan hjälpa dig. Det är ju det jag inte kan. Varför kan du inte det? Jag vet ju inte vad jag är, jag sa ju det. Vad ser du omkring dig? Regn och väldiga mörka träd, urtidsträd, en sjö lite längre bort och fåglar som skriker, inga skyltar. Du får inte lägga på nu. Men jag ville bara höra din röst. Det var allt jag ville. Mm. Den här scenen återkommer du till genom boken gång på gång på gång. Och den är ohygglig på vissa ställen. För han mördar ju henne under tiden man får höra hennes röst hela tiden. Mm. Hur det är och går till. Hur tänkte du? Egentligen så tänker jag ju inte när jag skriver. Det är någonting som händer. Alltså mellan handen och pappret. Nu skriver jag på dator, men mellan handen och datorn. Men det jag upplevde när jag skrev, det var att jag inte kom ifrån det där dödsögonblicket själv. Att det fanns en röst. Egentligen började romanen så, eller den började så för mig, att en röst sa, se på mig. Se på mig när jag är död. Se på min döda kropp i skogen. Se på min BH som hänger i ett träd intill. Se på mina barn när jag inte är här längre. Och den uppmaningen, se på mig, den följde jag med. Och jag ville inte alltid följa med den, men det var som en röst. Det var som, du vet, den här flickan man följer med in i skogen. Hela vägen in i skogen, när man har nått skogens mitt, så vänder hon sig om.
Och så har hon bara på ryggen ett stort gapande, groteskt sår. Och då har man redan följt med för långt. Så tror jag att det var. Att det var, det fanns en slags puls eller en uppmaning som sa, stanna, titta på mig. Och då är det ju den här totala utlämnade situationen som hon befinner sig i. Mm. För den här jägaren som han kallas, han är ganska anonym i din roman. Mm. En man som är propert klädd och plockar upp jaget Nina. Kristina. Mm. Och sen vet hon på något sätt att han är farlig. Mm. Ja, hon lever på det som i boken är Herkulesgatan. Platsen där män köper kvinnors kroppar och för pengar. Och jag tror att hon snarare befinner sig... Jag brukar tänka att det finns som en linje från den absoluta livslusten och lusten och driften att leva och klara sig. Och på andra sidan så finns egentligen självmordet. Platsen där du ger upp. Och någonstans där mitt emellan så finns likgiltigheten. Det vill säga likgiltigheten för vad som händer med dig. Att vara likgiltig för sitt öde. Att ha förlorat så mycket att inte längre vara förmögen att bry sig om vad som händer. Och det finns ju en dödslängtan hos henne. Mm. Upplever jag när man läser. Hon har ju givit upp. På något sätt så blir döden vila. Mm. Det är lite så hon tänker, för att det här livet är för svårt. Mm. Men självmord är ingenting hon tar till. Nej. Nej. Hon säger väl att hon inte hade modet att sätta kniven till sin egen strupe. Mm. Men hon befinner sig också på en plats där hon har förlorat allt det som gör henne till en människa. Hon har förlorat vårdnaden om båda sina barn. Och frivilligt lämnat ifrån sig sitt andra barn. Mm. Redan när barnet föddes. Mm. Som återkommer hela tiden som... För att rädda henne helt enkelt. Ja, det är det stora för henne. När jag skrev den här boken så tänkte jag att hon, det må låta väldigt flummigt, men att hon på något vis blir barnens mamma i döden. Att genom att betrakta världen, hon finns ju kvar som en slags blick på världen. Man är ju återkommit till det här dödsögonblicket. Men tiden går också i döden. Det vill säga hon följer sina föräldrars första månader efter att hon har försvunnit från världen, där de går omkring i Stockholm. Hitta varandra igen kan man säga. Hitta varandra igen i sökandet efter henne och hennes döda kropp. Och sen så följer hon ju också som en blick sina barn under nästan 3 decennier. Och hennes stora, det hon är mest stolt över är ju att hon har lämnat bort sitt barn. Att hon har, istället för att slita itu det där barnet, så har hon låtit henne gå fri. Solveig. Och, som klarar sig. Mm. Mm. Och det är hennes stora gåva att släppa taget. Mm. Det är ju mycket... Det är otroligt mörkt, för att hon är en missbrukare som... Där heroinet tar över hennes liv. Det är nästan det som blir viktigast av allt när hon får den där sprutan. Men samtidigt är det kärlek... som är väldigt intensiv också i de ögonblick där hon träffar både sina barn, eller i alla fall sonen, och även sin man. Mm. Så det finns ju någon slags ömhet kring de här människorna, och inte minst i mamma. Mm. Men det finns det alltid. Jag tror att när jag tittar in i mina böcker eller när jag skriver, så är det kanske ljuset eller ömheten jag ser. Omgivningen må vara svåra omständigheter. Men jag tror att jag fäster min blick på den där ömheten. Den är så starkt skriven tycker jag, och du återkommer till det här dödsögonblicket. Så att man blir ju den här personen, kände jag. Mm. Och befinner sig i det här underläget, man vet att han tar fram kniven, det här kommer att bli ett ohyggligt mord. Mm. Någonstans, är det ditt sätt att upprepa den här scenen som är så hygglig? Hon beskriver ju att huvudet försvinner. Mm. Jag vill ha mitt huvud tillbaka, mitt ansikte. Mm. Att du återupprepar det här ohyggliga genom romanen. Hur tänker du? Jag tror att jag tänkte när jag skrev att det är ett ögonblick som inte går att lämna. Mm. Det är ett slags evigt ögonblick. Men sen tänkte jag också på, jag tror att delvis är ju boken skriven i en sorts aggressiv puls också.
det finns en värld som stirrar på henne. Och säger att det var hennes fel. Det finns en värld som stirrar på henne och som är upptagen av hennes död och hennes kroppsdelar. Och, mer av hennes kroppsdelar än av hennes person. Mm. Och det finns ju också en... tänkte väldigt mycket på när jag skrev den, underhållningskultur där vi liksom kastar omkring kroppsdelar och döda skändade kvinnor. Det är en så otroligt viktig komponent i vårt sätt att underhålla oss. Och där är det någonting med att man hela tiden går fri från den där döden. Man tvingas inte stanna kvar, utan det där liket far in i sändning och så far ut lika snabbt. Och sen pågår den här jakten på den här mördaren outhärdligt länge. Och ofta utifrån nästan någon sorts erotisk fantasi om denna otroligt intressanta, intelligenta mördare. Och så lägger man det här pusslet. Mm. Och jag tror att jag ville... tvinga läsaren att vara kvar i. Ja, tvinga in det såret i världen. Mm. För det gör det verkligen, för det är det som man... Även om det finns hela den här sorgen kring att det blev så här... Mm. Så bär man ju med sig de här bilderna. Mm. Och jag tänker, jag var ju ung journalist själv... Katrin da Costa, många har ju tänkt på henne i det här fallet, ett mord som har börjat talats om i decennier. Mm. Men, och där var det ju också så att huvudet fanns inte, och det stod ju bara om de här kroppsdelarna man hittade på löpsedlar och så vidare. Mm. Vad det handlar om. Och själv var jag ung då och kom ihåg hur mycket jag tänkte på henne som person. Mm. Och det är ju det man sällan gör i kvällstidningar, kanske inte minns om det var då. Mm. Det var ju flickmord och sommarmord och... Mm. Ja, det är väl så att det helt enkelt tangerar underhållning. Jag tror att det är en hårfin gräns ibland mellan det vi kallar för nyheter och det vi kallar för underhållning. Mm. Att den inte alltid är glasklar, den gränsen. Och man förstår inte vem är den här personen bakom, det är ju också det. Nej, jag tror att jag var nog väldigt ointresserad av att skriva den här anonyma mannens ansikte, det vill säga mördarens ansikte. Han intresserade inte mig så mycket. Men däremot så vill jag följa hennes röst hela vägen. Du, när du skriver om det här, du vill skriva in det här dödsögonblicket i världen. Men hur mår du själv när du skriver om det här? Kan du gå ut och in? Du har barn, du har två barn som kommer hem så här som barn gör. Och du har under dagen suttit och skrivit om det här. Men jag kan ju ofta känna att jag inte vill skriva det jag skriver. Att det är den där hypnotiska känslan att följa med till en plats som skrämmer mig på olika sätt. I varje bok så har det funnits, tror jag, ett mantra i mig. Jag ska inte skriva en roman om det här. Jag ska inte skriva en roman om det här. Varje gång med Beckomberga, med Drömfakulteten, med alla böcker har det varit så. Och sen är det någonting som tvingar mig dit. Men... jag tycker att romanen både pågår, liksom under, det brukar ta några år att skriva en roman, kanske 3 år, att det pågår väldigt intensivt. Alltså allt jag gör, allting som händer mig, händer inom ramen för romanen. Så jag tycker att det påverkar livet väldigt mycket. Men så på ett vis stiger jag ju aldrig ur. Men det är klart att jag inte... har högläsning för barnen ur min dator när de du kan hem. Lägga det men det parallellt. Är ju en befrielse att jag tror att leva i den, jag brukar ofta tänka det att det finns någonting som drar mig ut ur det där, är ju en slags det är en slags räddning, att jag skulle inte, tror jag, kunna skriva hela nätterna, skriva obehindrat. Det, jag tror att det räddar mig att jag blir utdragen, annars så skulle jag väldigt svårt så. Ja, och det behöver ju inte vara barn som nödvändigtvis drar den ut ur det. Det, folk har ju alla möjliga saker som håller och fästar dem i verkligheten. Mm. Och sen skriver du med hörlurar. Mm. Musik. Ja, med väldigt hög musik. Med väldigt hög. Samma låt, var det så? Ja, nej, jag konsumerar ju musik väldigt, väldigt fort. För att jag lyssnar på samma låt om och om igen 100-tals gånger. Och då, det gör man på några dagar. Och då är den låten trasig, då kan jag inte lyssna på den mera. Så jag är ständigt på jakt efter musik som jag kan skriva till. Och det är egentligen helt enkelt ett sätt att slå ut mig själv. Den jag är. Och lämna utrymme för det där andra. Det som skriver sig, vad det nu är för någonting. Så de tankarna du annars skulle ha, de försvinner, de överröstas av musiken?
Ja, jag tror att för mig är det nödvändigt att överrösta till exempel den intellektuella delen av mig. Den måste överröstas. Mm. Självcensuren, skräcken, allt det där måste överröstas. Är musiken tillräckligt hög så finns det inga tankar. Då är det någonting annat som tar över handen, en puls eller ett slags bilder som rasar över en. Främmande röster som tar i sängen med pekpinne har du sagt någon gång. Och jag har skrivit i sängen, men nu har jag fått mitt straff när jag skrivit sönder min arm. Och jag måste för sitta. Så nu kan jag faktiskt inte skriva för att jag har väldigt ont. Men jag har suttit i sängen under täcket och skrivit med ett pekfinger. Och tänkt att alla har sagt att det där kommer inte gå. Och jag har tänkt att det gör det visst. Så gjorde inte det? Nej. Kroppen sa ifrån. Mm. Mm. Du har lämnat Svenska Akademin. Det har varit det stora samtalsämnet. Och jag vet att du har sagt att du inte vill prata om det ännu. En dag kanske. Mm. Men om du ska säga någonting om känslan av det du har varit och det du ser som händer. Jag tror faktiskt att jag inte ska säga någonting om det. Jag har tänkt den här hösten att när jag pratar offentligt så gör jag det om den här boken. Och jag har ingenting att bidra med precis just nu. Det är väldigt många andra som pratar. Mm. Och jag tror att jag sparar mina ord. Det du har sagt vet jag att du känner en sorg för litteraturen eller poeter och författare som ändå var beroende till viss del. Många har ju inte det som krävs ekonomiskt för att skriva. Ja, jag tror att jag delar den sorgen med många. Men jag tror också att det kan hända någonting som är bra. Att det här kan leda till någonting som är bra. Mm. Så en dag kommer du skriva eller prata? Det vet inte jag nu. Nej. Men det är inte den här hösten som är rätt tid för att göra det. Du, när du, om vi återgår till det som är nästan ett inlägg i en debatt kring hur man skriver om den här typen av fruktansvärda mord, tycker jag att det är. Därför att nu har vi också haft, jag har haft Kim Walls föräldrar här som på samma sätt vill berätta om henne, vem var hon? Mm. Inte bara om förövaren, om kroppsdelar, om det här vidriga som ändå har varit väldigt mycket i media. Mm. Det finns ju, verkar finnas någonting hos människor som gör att man vill läsa och dras till de här makabra detaljerna. Mm. Mm. Annars skulle inte det här pågå. Mm. Jo, men det är klart. Det kanske det gör. Men det finns ju också någon som producerar alla bilderna. Det finns en hjälplöshet också i bilder som faller över dig. Så jag är nog mer intresserad av människor som producerar tv-bilder och filmbilder. Mm. En av driften i oss att titta. Mm. Vad tänker du om dem då? Som fortsätter att producera det här. Man måste ju frigöra sig från att det är ett sånt här dödsögonblick skildrat från den som är utsatt. Mm. För att kunna göra det, tänker jag. Mm. När jag skriver så vill jag ju ofta... Egentligen så vill jag inte direkt kommentera en absolut samtida verklighet. Ofta har det funnits drag av saga i det jag skriver. Alltså, det vill säga en saga som kraschar mot den hårda realiteten. Det jag önskar är ju att skriva ett sorts andra rum, alltså skriva andra platser, skriva andra möjligheter, andra röster och inte fastna i att berätta om de här andra bilderna och rösterna utan att... Men det du har som alltid finns med är ju naturen, träden, vattnet. Det blir nästan som symboliskt för dina berättelser. Ja. Jag vet inte varför jag är en sån naturlyriker, men jag vet ju att det är oerhört viktigt när jag skriver att det är som ett sorts vatten som rinner genom alla mina böcker. Samma skrämmande i det här fallet och ibland befriande, men det finns ju både och i det här vattnet. Och träden är alltid... Det är som att de där... att naturen är också ett sorts vittne till vårt liv, människornas liv på jorden. De står där i träden. De kan inte ingripa, de kan inte tala. Vi kan skära ner dem, vi kan ta bort dem. De är liksom tysta och har stått där i många hundra år ibland. Mm. Lite som fåglarna som
titta på oss som ett sorts urtida vittnen. Mm. Och jag tror att det flyger fåglar genom mina böcker också. Mm. Mm. Det gör det också. Mm. Du, men det är en fantastisk bok tycker jag. Och det här som du försöker åstadkomma, att man ändå ska bära med sig bilder, tror jag att du har verkligen lyckats med. Mm. Jag kommer nog aldrig glömma de här bilderna. Du, vi ska också säga att Dramaten har du varit på och fått hylla en av dina favoritförfattare. Mm. Toni Morrison. Varför valde du henne? Det här var ju en... Förlagen har gått ihop och gett ut, eftersom det inte blir något Nobelpris i år, som har gett ut de 14 Nobelpristagare som är kvinnor. Och jag tror att många där har betytt väldigt mycket för mig. Av de andra också. Men kanske Toni Morrison. Att jag älskar henne på ett alldeles särskilt sätt. Av helt egoistiska skäl. Jag tror att det första jag någonsin skrev, skrev jag om en bok. Det första jag någonsin skrev som var viktigt för mig. Där jag kände att det fanns en puls. Det var någonting som levde. Det var en text om hennes... De blåaste ögonen. Om du ska ge ett julklappstips förutom din egen, om man ska läsa i jul. Nej, men då får väl det vara Toni Morrisons Älskade, som är en fantastisk och fruktansvärd roman som handlar om det system, amerikanska system som vi kallade för slaveriet. Mm. Som är en fasansfull berättelse om moderskärlek. Otroligt vacker och plågsam. Jag läste den för 20 år sedan, och ofta när jag läser om saker nu när jag är lite äldre så förstår jag inte hur jag klarade av att läsa dem. För att nu är det så mycket svårare att... För nu har du fler pusselbitar antagligen som man ju lägger till. Ja, någon skillnad är det. Jag slukade litteratur utan att riktigt förstå vad jag läste ibland. Mm. Ja, och Sara Stisbergs bok, din bok, kan jag också rekommendera verkligen. Tack för att du kom. Tack.